är rondellen Bergslagsvägen, Vällingby. Det är Gotland. Vad det blåser måndagen den 18 oktober 2017. Tack för dagen. På den här sidan blåser inte så mycket. Måndagen den 18 oktober, mitt på dagen, Vällingby, Vällen, Bergslagsvägen. Man ser att vi befinner oss i mitten av hösten. Här är det två tjejer som går och rastar hundar från hunddagiset som ligger här borta i Vinsta. Försvarets översportslager. Bilförsäljning, Källmacken, polska delikatesser finns det bakom mig. Här är lite grann av trafiken som kör förbi här. Jag undrar hur det ser ut om 40-50 år. Kommer förmodligen att vara kvar den här modellen. Och de här vägarna. Klart slut för den här gången.